Mangskog där Paul Mahoney och Nathalie Blom håller till. Milmaiti som Paul Mahoney tränar ska starta i norska derbyt på söndag och vi måste ju kolla läget med hästen. Det jag slås av när jag kommer till Mangskog är en enormt vacker gård med en omgivning som är helt fantastisk. Och Paul Mahoney och Nathalie har jobbat hårt med att bygga upp den rörelse de har idag. De har cirka 30 hästar i träning och här har de två stallar och lösdrifter. Och läget är ju kanon med nära till jättemånga travbanor här omkring i vår del av Sverige. Paul tog med mig på en tur ut för att kolla in träningsslingorna som de använder och för att få se Milmaiti köra ett av sina sista pass inför helgen. Berätta lite om bakgrunden med Milmaiti. Men det var så här för det är 3 år sedan nu, så var jag uppringd om jag skulle kunna tänka mig att träna den här. Det var inte så mycket att fundera på, utan vi sa ju såklart ja tack. Och det har väl varit relativt spikrakt sedan det. Väldigt tidigt så hade jag mål för vad han skulle vara med i och vilken klass det var i han. Så. Nu har vi kommit till det stora målet, det är derbyt, så det är klart att det är motiverande. Nu kommer han här. Du ser nöjd ut. Ja, det ser bra ut. Han har spänsten och han ser laddad ut. Och det är positivt. Ska du berätta om det här träningspasset? Det är näst sista jobbet han går idag. 6 intervaller ska han gå här i backen. Ganska standardjobb för han, kan man säga. Det blir inget försök att toppa han, utan han kommer att få ha den form han har nu. Vi hinner inte ändra så mycket på det, utan jag räknar med att vi har gjort allting som vi kan för att ha han där han ska vara på söndag. Och det ser ut så. Berätta lite om loppet på söndag. Det är klart det blir spännande. Nu fick vi ju sämst tänkbara läge. I och med att vi fick dra sist så då var det inga välja på. Det var 8 som var kvar. Jag hade såklart gärna bytt bort det mot något bakspår. Men vi får ju köra därifrån och göra det bästa idag. Jag har en fin häst tycker jag. Han kommer att göra det han kan. Sen ska vi vara riktigt ärliga, så i första hand så får vi köra efter en vettig placering. Hur brukar ni dela upp det då, Nathalie, med träningen? Ja, men det är, Nathalie gör ju ett enormt jobb med de hästarna hon har hand om. Och jag lägger mig sällan i det dagliga med dem, utan hon kan det där. Och när det gäller träningen så följer vi ut ett upplägg som gäller på hela stallet i stort sett. Och det finns ju en tanke bakom allt vi gör. Och jag lägger väl upp träningen så att jag har vissa mål och vissa tankar om vart vi ska ha hästarna på bestämda tider. Och då gäller det att vi jobbar efter ett system och ett schema för att ta oss tid. Det är väldigt vackert i omgivningarna här. Ja, fantastisk miljö för hästarna att träna i. Det är en väldigt lugn miljö samtidigt som att det är en bra backe här. De får en fin styrka och får verkligen jobba hårt för att bygga upp styrkan. Och känslan är ju att vi har hamnat rätt så bra på det i träningen nu. Jag tycker hästarna har den styrka jag gärna vill ha i dem. Lite avslutningsord härifrån Milmaiti och Salma Honey Blom inför söndag. Han känns fin i sista, eller ja, i sista backintervallerna. Han ska gå lite lättare, snabbare intervaller här i slutet på veckan. Så det känns som att han är i ordning. Vi har gjort det vi kan. Att han är där han ska. Det är spännande. 3 års arbete med det här loppet i sikte. De sista 2 år egentligen har jag ju tänkt att han skulle vara med. Så det är fantastiskt motiverande
otroligt roliga att man får chansen den som finast. Så. Vi njuter av den här veckan i fulla drag och ser fram emot fortsättningen. Jag önskar er jättestort lycka till. Det behövs.